Hej och välkommen till mig. I somras då satte vi upp solpaneler på kåken och då fick jag frågan, borde inte du skaffa elbil? Och det ska vi göra. Och har man elbil, då vill man gärna ha en laddbox hemma. Så idag, då ska vi installera en laddbox och så ska vi baka pizza med Uppsalas okrönta pizzakung Janne Blomqvist. Den här videon, den är ju i samarbete med E.ON. Jag har gjort en massa kul grejer med dem tidigare. De finns länkade i beskrivningen här inunder. Häng med till Simris och kolla på byn som delvis försörjs av förnybar energi. Vi åkte och kollade på en biogasanläggning och gjort en massa annat roligt. För den som undrar hur pizzadegen som ni kommer att se en hel del av i dagens film blev till, och då har ni ju missat gårdagens video där jag visar hur man gör en riktigt bra pizzadeg. Kanske inte fullt lika bra som Paolo Robertos, men den är minst sagt duglig. Jag gick också ut på min Instagram, det heter Johan Hedberg, och bad er skicka in frågor som ni har kring laddboxar. De tänkte jag att ni ska få svar på nu. Välkommen till Uppsala. Tack så mycket. Kan inte du berätta lite kort om du är? Jag heter Madeleine och jag jobbar på E.ON och jobbar med laddboxar som vi installerar till privatkunder. Kan man säga att du är liksom laddboxexpert? Det skulle man kunna säga faktiskt. Du, vad heter det? Laddbox som vi ska installera nu. Ja. För det första, behöver man tillstånd? Det behöver man inte. Det enda är att du måste ju äga ditt hus. Ja. Och hyr du ett hus till exempel så måste du ha tillstånd från ägaren i så fall för att installera. Ja. Men du behöver inga andra tillstånd. Så är det du som äger ditt hus så är det ingenting som behövs. Men och en av frågorna som kom in då, det var så här, jag bor i hyresrätt. Ja. Jag har eget garage. Ja. Hur går jag tillväga? Alltså, det är så här, om man bor i lägenhet med garage i hus. Eller om det är en bostadsrätt spelar ingen roll, då måste man fråga och man måste prata med fastighetsägaren så att säga. Så det behöver tillstånd? Man behöver tillstånd då. Ja. Är det någon som genomför det? Det gör vi ju hela tiden. Ja. Det är vad vi kallar för en B2B-affär, alltså business to business. Just det, för då säljer ni till bostadsrättsföreningen. Då säljer vi till föreningen, så då blir det inte till den här privatpersonen. Jag har 20 ampere. Ja. Ska säkra upp till 25 ampere nu. Yes. För att vi vill ta i lite. Yes. Men vissa har 16 ampere. Mm. Hur funkar det? Vad måste man ha? Alltså det är så här, alla har ju en huvudsäkring då till huset. För det är det vi pratar om här. Ja. Och 16 ampere är minimum som man har i ett hus. Och annars är det 20 eller 25. Okay. Väldigt sällan så har man 32. Ja. Men har man 16 ampere så måste man definitivt säkra upp till 20. Och har man 20... Därför att laddboxen drar 16? Den laddboxen som vi installerar här idag är en 16 amperes säkring. Och det innebär ju att det är lika mycket som huset och fungerar ju inte någonting. Saker och ting i huset. Men har man redan en 20 ampere säkring i huset så kan det ju vara så att huset drar ganska mycket. Och då är det bra att säkra upp till 25 ampere. Ja. Man kan också installera någonting som vi kallar för lastbalansering. Jag älskar det här. Ja, lastbalansering är ju, ja, det är ju väldigt praktiskt att ha. Lastbalansering innebär egentligen att man sätter till en extra energimätare faktiskt i huset som balanserar, som prioriterar huset hela tiden. Så all den energin som huset använder går först och sen så det som blir över i effekt drar man ut till bilen. Ja. Så om du har 20, eller vi säger att, ja, vi säger att du har 20 ampere. Ja. Och sen så på vintern så är värmen igång på natten. Du kör tvättmaskin och diskmaskin och lite andra så här. Säg att du kanske har något långbak i ugnen. Ja. Men då när diskmaskinen är klar, då plockar den ner lite mer energi till laddningen av bilen. För då märker att huset drar mindre. Exakt. Men varför har inte jag det då? Ja, du valde inte det, Johan. Nej, jag valde inte det. Jag visste inte. Fast det är inte det som är svaret. Nej, men just i dagsläget som med de produkterna som vi installerar hos dig idag. Så på grund av dina solceller så har vi inte riktigt lösningen på den här lastbalanseringen. För den har inte riktigt koll på den elen som producerar för solcellerna. Nej. Men det kommer inom kort. Ja. Ledande fråga. Jag vet ju det här för jag har skrivit på offerten. Ja. Men vad kostar det här att göra? Om man tar en laddbox idag, så kallat smartbox måste den vara, med egen energimätare och lite så här, eftersom vi pratar om lite bidrag som man kan få det här året. Yes. Men då kostar den 20 995 hos oss.
Då får du en box och du får en så kallad standardinstallation. Ja. Och priserna varierar ju såklart beroende på vilken installatör man väljer. Men då varierar ju också det som ingår i själva installationen i standardinstallationen. Ja. För de flesta så håller man typ 80% eller liksom håller sig inom de här standardkostnaderna. Ja. Faktiskt. Du, vissa, de pratar om brandrisk. Ja. Framförallt så är det så här, när jag har fått på pratat om elbil och sådana grejer, då är det folk som säger, ja men det finns mycket brandrisk i laddning och sånt här. Ja. Men det har ju inte att göra med den här, eller det har snarare, det är därför man sätter upp en sån här. Det gör man. Det är så här att vi på E.ON och även Elsäkerhetsverket rekommenderar ju ingen att ladda sin elbil via ett vanligt uttag, som man säger, på grund av överbelastning, vilket kan orsaka brand. Ja. Ja. Så de laddningsbränder som har varit beror till största delen på att folk inte använder laddboxar? Ja, och sätter till andra saker som en förlängningskabel som inte är kraftig nog. Eller sätter på timer. Man har köpt en dålig förlängningskabel från någon. Och sen är det ju så att har du gamla elledningar i ditt hus, så klarar inte de riktigt av alltid den här överbelastningen. Nej. För det blir liksom full kräm hela tiden till din bil. Ja. Och då är det ju såklart att man skulle kanske inte låta strykjärnet vara på i 10 timmar. Nej. Full kräm. om man inte har jättemycket strykning. Nej, precis. Vi berörde det lite tidigare, men det finns bidrag att få för det här. Det gör det. Och det vet jag, det är 10 000. Det är 10 000. Ja. Ja. Och det är jättebra. Det är ju hälften. Ja. Sista fråga. Ja. Har ni några allergier eller någonting sånt? Nej. Nej, bra. Då går vi bort och kollar hur det går. Sen ska vi gå upp och baka pizza så ni får någonting i er också. Det låter super. Grymt. Det var ganska lerigt här, hörru du. Ja. Ja. Vad gör man inte för konsten? Janne Blomqvist. Här är jag. Jag utnämnde dig till Uppsalas okrönta pizzakung. Ja, absolut. Och det här känns ju sjukt hemtamt. Ja, för det är det här man alltid ser. Det är att baka pizza på Instagram. Ja, inte alltid, men ibland i alla fall. Ja. Nej, men jag gillar Big Green Egg. Eller jag gillar konceptet med Kamado Grill. Mm. Jag har testat, den här har jag gjort pizza i. Jag har gjort pizza i min vanliga Weber-klotgrill. Det funkar också, absolut. Jag har gjort pizza i den där Kamado Sumon. Ja. Alltså så länge du har en med ett lock på. Ja. Så det och blir sen, varmt ordentligt. Ja visst. Och hur varmt? Nu är den här uppe i 300 grader. 300. Jag vill gärna ha den för att, så att det inte blir en varm smörgås som en viss italienare uttryckte det. Ja. Det vill vi ju inte. Nej, nej. Nej. Men tanken är att vi ska göra lite pizza idag. Ja. Och äta och njuta av här till lunch. Sen lunch kanske det blir. Ja, det blir lite sen lunch. Men det här blir ju grymt ju. Och sen när man gör pizza tycker jag man ska alltid ha sten. Ja. Det är det som är grejen. Mm. Och jag gjorde faktiskt bort mig sist jag gjorde pizza hemma. För att då var det varmt i ägget. Var över 400. Men då var det liksom, det kom lågor upp. Och jag tror värmde termometern i förväg. Ja. Så stenen var inte tillräckligt varm. Mm. Vilket gjorde att den första pizzan blev deg i botten. Sen blev de andra helt perfekt. Ja, för även om du får upp temperaturen ganska mycket. Så måste du ha haft temperatur ett tag. Så stenen i sig blir riktigt het. Exakt. För att den överför ju värmen till pizzan. Liksom, underifrån. Ja. Baka den underifrån. Ja. Ja. Nej, men det är superviktigt. Och sen bort med allt mjöl. Ja. Det är mjölet som gör att det blir svart i botten. Du, helt plötsligt bara så gick du från att vara så ganska duktig hemmabagare till att vara så här, sitta på så italienska insiderkunskaper. Min son är pizzabagare, eller var pizzabagare under en period när han jobbade lite sådär. Och han har fått mycket tricks. Det är han som får komma hem till mig och göra runda fina pizzor. Han skäller på mig jättemycket när inte jag har gjort bollar innan som är lätt att få runda. Och sen använder jag alldeles för lite mjöl när man bakar ut och vet. Men man får lite handfasta tips där så löser man det. Han var roligt. Mm. För nu har du använt den pizzadegen som jag hade förberett. Just. Ja, och så har du gjort bollar där inne. Ja. Så jag tänker att jag ska gå iväg och kolla lite hur det går för installatörerna.
Ska jag börja veva ut några? Ja, men du kan börja mäcka ut lite. Ja, så kommer vi in och kollar till i köket. Vi provkör lite. Så ska det säkert vara varmt ordentligt när vi kommer ut sen. Härligt. Tur att vinden ligger på också. Eller hur? Jag vet inte vad det är för väder. Det är alltså mitt i januari. Vi skulle ju kunna ta fram gräsklipparen. Ja, det är helt sjukt. Ja, är... Men du, en annan sak. Ja. Vi ska ju på äventyr. Jag märkte att jag tittade bortåt. Ja, som mot tänkte... horisonten. Om några veckor. Ja. Då åker du och jag till, på lite äventyr. Ska vi till Texas. Austin, huvudstaden i Texas. Yes. Ska vi på lite rundtur i stan. Ja, äta lite barbecue. Det måste vi göra. Ja. Och sen ska vi naturligtvis sitta på racerbilar. Åh, det kommer bli grymt. Är det för att det är testdagar av någon speciell racerserie då? Spring training kallar de det för. Som de har i amerikansk fotboll och såna grejer. Ja. Då har de gjort en sån även för IndyCar. Så alla tider, det är den enda officiella testen de har där alla är på plats. Och de kör 2 dagar, de har dessutom en mediedag och vi ska hänga i depån där. Och, Det kommer bli kul också. Ja. Men nu ska vi äta pizza. Ja, det här är mycket roligt. Ja, välkommen in i köket. Ja, tack så mycket. Varmare. Mindre blåsigt. Mindre blåsigt. Ja, nästan oroväckande mindre blåsigt. Ja, tanken var ju baka pizzan ute, men vi hade inte haft en enda mjölgnutta kvar då. Nej, frågan är om de hade legat kvar. Nej, precis. Mm. Du, jag tänker att... gör en pizza. Okej. Okay. The art of making a pizza bottom. Men det är inte så komplicerat. Min son, återigen, som ska all cred. Ja. Alltså, gör runda bollar. Det har jag gjort. Mm. Degen är magisk. Den har du gjort. Det kom recept på det, jag har förstått. Ja, det kom ju redan igår. Ja, det gjorde jag. Mm. Men det är svårt med tanke på att den här filmen inte publicerad. Ja, exakt, exakt. Kronologin i världen. Och var inte nojig över mjölet. Använd hur mycket mjöl som helst. För att det är ju det som gör att det här går lätt att jobba med. Och jag är definitivt ingen pizzabagare. Men jag har ändå lyckats liksom göra det här. Jag tycker att du får till dem ganska runda. Ja, men det är ju, liksom, det är ju sporten på något sätt. Mm. Paolo. Du vet, min pizzagud. Han som inte Paolo, kan du vet, Paolo. Ja, men han sa ju det att kastar man degarna i luften, det är bara så showdegar. Liksom. Ja, men eller hur? Det, är ju, det verkar ju bara fånigt. Ja. Däremot så behöver man behöver ta upp dem lite för att få bort allt mjöl. Just det. Här är det enklaste sättet. Och det här funkar inte om du inte har en elastisk och fin deg. Ja. Då får du aldrig till där. Sen får man ju mjöl överallt men det är ändå. Om man ser ut vi ska ju vara lite rustika. Det här tycker jag är lite roligt. För du använder ju nu ett bakplåtspapper. Ja, så det gör jag egentligen för att skydda stenen på pizza eller i grillen. Ja. Det var tipset jag fick av Anders som jag köpte min grill av. Han sa det, använd bakplåtspapper. Du kan köra direkt på stenen, men det blir mycket enklare så här. Mm. Och grejen är den att bakplåtspappret isolerar ju inte en massa värme. Nej. Utan att värmen går ju direkt från stenen genom det ytterst tunna bakplåtspappret upp i degen. Så effekten blir ju densamma. Exakt, och det man får göra det är att klippa runt. Så att det inte kommer över kanten och börjar brinna. Just det. Ah. Vad vill du ha på den här då? Ja, men det kanske är tomatsås. Ja. Och nu har du kokat tomatsås här. Det här tycker jag var så skönt. För du, alla har ju sina egna sätt att göra en schysst tomatsås på. Börja med den här då. Berätta om hur du har gjort den här. Ja, alltså vi burktomater. Ja. Både små och stora. Ja. Som då var konserverade. Ja, hela tomater. Hela. Ja, men det var för att jag hade det. Och... Man kan ha passerade tomater. Det går lika bra det, tycker jag. Ja. Men det är ju lite... De här är ju finare, just de här tomaterna, på det sättet att det kanske är lite, de är lite mer omsorgsfullt hanterade innan. Vet du vad jag brukar säga? Om valet kvalet står mellan att använda typ någon så här superbilliga passerade tomater eller att inte göra det alls, exakt. Då köper man superbilliga passerade tomater och gör pizza hemma. Ja, ja för det är det som är det viktiga. Exakt. Exakt. Sen kan man hålla på och laborera med små detaljer hela tiden. Och det är i ärlighetens namn, när vi kommer till slutprodukten så tror jag inte man, det är inte tomatsåsen i första hand som kommer att göra liksom sensationen. Men det är lite grann hur du har kryddat istället. Ja, för faktum är så här att du klev in här och var ganska tydlig med att den här vill jag skydda lite. Ja, är det med plåtburkar så vill man ha bort den metallsmaken lite tycker jag. Ja, det är nice. Och sen så har tillsatt du lite salt, lite peppar. Svartpeppar ja. Och oregano. Ja, oregano. That's it.
Den och du är provsmakare. Ja, jag provsmakar den. Jag tycker den är svingod. Mm. Den har inte allt för mycket oregano-smak. Mm. Och den är, jag tycker den var kanoners. Stabilt. Mm. Stabil. Extra. Du, mozzarellan här. Oh. Då köpte jag färdiggriven mozzarella. För att jag tycker ju att om man... Nej, det gör jag inte. Om man har på hel mozzarella och river den i bitar. Då riskerar man bara att den vattnar ur en massa. Och så får du en massa vätska ovanpå. Och det vill man ju inte ha. Det finns på affären ibland sådana här mozzarella i korvform. Har du sett den? Sådana här stor, tjock, torr mozzarella. Den funkar jättebra att riva. Just det, för den är lite torrare. Exakt. Mm. Du, det här köpte jag. Salsiccia. Ja. Det här är ju råkorv. Mm. Och det tycker jag är så sjukt gott att bara göra hål på den här skinnet. Med en kniv då, obviously. Ja. Och så trycka ut den här och ha på. Exakt. Nu har vi 350 grader. Bert är inte helt nöjd med det här, tror jag. Men det får bli varm smörgås då, om det är så. Men vi gör så gott vi kan, temperaturmässigt. Vill du ha på salsiccia på den där nu? Det kan vi ta. Ja. Nu kör jag utan skorsten, för jag vill ha mycket flöde så vi håller varmt. Ja. Vi hade nog kunnat haft en lite tuffare kol, tror jag. Lite mer kompakt kol som håller värmen bättre, men det funkar. Mm. Så inget hålla på och ha luckan öppen för länge här, utan bara in med den mitt på och sen stänger vi igen. Så. Hur länge? 4-5 minuter? Jag skulle säga på 350 som vi har nu så får du nog i den kanske någonstans 7-8 från 10. Man får ta ett span och det gör man jättebra genom hålet här. Slipper man öppna. Genius! Ja, då håller vi lite koll. Ja, nu ska vi göra en koll. Ja, nu kollar vi. Kollar vi. Och då gör man det lite snabbt här. Testen är ju... Kolla här. Den är som en hård brödmacka, vet du. Den där är ju perfekt nu. Så nu hämtar vi spaden. Nu ska vi med den. Kolla. Ja, men kolla. Det går inte att få det bättre ut. Fy fan, vad bra den blev. Titta, vad fin. Kolla under. Är den svart? Nej, den är rostad. Mm, perfekt. Ja. Vi behöver en sax. Yes, jag fixar pizza. Kolla vilken fin pizza. Undrar om inte du också ska hämta lite rucola. Finns det det? Jo. Jag kladdar på lite här. Så... Ja, visst, så... burrata är fina grejer. Ja. Det är ju fantastiskt med burrata. Lite, det blåser fortfarande en hel del ute. Är det okej om jag går och torkar mig händer? Lite. Jag har på lite peppar. Han är tillbaka. Han är tillbaka igen. Han smiter man inte där från en pizza. Det är vanlig olivolja. Du, Afiende Guerrieri. Men det här är... Vanlig och vanlig. Ja, men du, det är en vanlig butik. Men svart kork, smaksättningsolivolja. Okay. Inte för liksom att kanske ha jättemycket att steka och så. Utan det här är liksom lite mer tryckig. Lite justet. Nu ser man ju att den har gått ner i temperatur lite. Visst, den börjar bli lite... Det är på gärdsgården. Ja, men det kommer ju inte vara äckligt. Verkligen inte. Det här du klipper tycker jag är väldigt bra. Jo, det var någon av damerna där inne som kom på det. Oj, jävla, tänk om jag hade klippt av det fingret. Mm. Ja. Det hade varit dåligt för bådas karriärer. 10. Smakligt spist. Burrattan. Uppe på den här krämiga, gräddinjicerade guldbollen. Mm. Den här blir otroligt frasig. Mm. Jäsiken, så du har arbetat ut den bra. Mm. Det här är som en hård macka liksom, nästan. Mm. Varm smörgås. Nu är det ju det, enligt Paolo Roberto. Ja, nu är den lite för låg i temperatur. Mm. Men vi har gjort en 6-7 stycken i alla fall. Ja, vi har 3-7. Ja, 6 har vi gjort. Då. Du, svinbra. Ja. Det här har ju gått åt, tänkte jag säga. Men jag tänker vi tar med de här bitarna, inte resten av gänget där inne. Sådär. Ja. Okej, jag öppnar dörren med ögonlocken. Exakt. Är pizza. Stänger butiken. Nu stänger vi butiken. Dagens sista pizza. Visst. Och det är bra det, för nu är kolen slut. Ja, det är. Nu har vi ingen värme kvar i den här, va? Men den här sista klarar sig. Du, den ligger och bubblar lite. Den ser inte skitdålig ut ändå. Så kolla vad härligt. Pappret tar vi ur. Jag gillar pappret. Återigen pappret. Två saker med pappret. Det ser kanske lite amatörmässigt ut, men... Där inne när man lägger dem bara på bänken så är det lätt att de fastnar. Och jag som inte är proffs, man har inte mjöl på, det blir pannkaka. Då är det bättre att ha den här safeningen under. Likadant på stenen som då är vit och fin när man är klar. Vet du hur många gånger jag har gjort pizza
Och så har jag en sån här träspade som jag tycker är så jäkla snygg. Ja, visst tror jag. Ja, och sen vad händer då? Den pajar. Ja, men den fastnar ju. Ja, jag vet. Ja. Och så bara ska man... Hutschippo, så glider all fyllning iväg och så sitter degen kvar. Man bara, men dra på trissan. Tipset är bakplåtspapper. Ja, bakplåtspapper. Det är taget. Ska en annan lite... grej, bara som tips från coachen. Ja. Ha inte så mycket gegga för långt ut kanterna. För det bara rinner över. Och ha inte för mycket ost. Ja. Alltid tomat först, ja. Sen ost, sen topping. Jag bommar det på någon där inne. Ja, du la ost. Jävla det osten var, efter. Undrar om inte var jag som la på den osten. Nej, det tror jag inte var jag. Men jag får ta hela den själv. Salsichan ovanpå osten. Mm. Mm. Så tomatost, that's the grund. Mm. Du, jag tar och stänger butiken här. Ja, plockar du ihop här. Yes. Så går jag och kollar hur det går för elektrikerna, om de kommer någon vart. Lycka till. Nu är den igång. Nu är den igång. Lyser grönt. Den lyser grönt. Bra tecken. Det är ett jättebra tecken, för det innebär att du kan faktiskt börja använda den här nu. Ja, det saknas egentligen bara en grej. Din bil, Johan. Ja, en elbil. Mm. Men det kommer, ja. Det kommer. Ja. Något speciellt att tänka på kring den här? Inte egentligen. Det är ju faktiskt bara plug and play. Ja. Du får ju en kabel med din bil. Och den stoppar du bara in här vid sidan. Ja, lysande. Och den andra i bilen. Kul att det gick att fixa klart allt idag. För vi var inte helt säkra. De har varit sjukt duktiga när de har installerat det här. Att liksom lokalisera röret, trycka igenom, få upp, byta, fixa. Det var en tjock kabel som skulle upp. Ja, det var lite det pussligt. Blev lite mer grejer, ja. Men det löste sig. Och vi hade pizza. Och vi hade pizza, ja. Och det var väldigt gott. Tusen tack för att du kunde komma hit. Tack så jättemycket för att jag fick komma. Ja. Och tack för alla era frågor som ni har skickat in. Har ni mer frågor kring laddboxarna, då skriver ni en kommentar. Så ser vi till att få dem besvarade i efterhand. Massvis med bra länkar både till Eon, till Janne och annat kul finns i beskrivningen här inunder. Tycker det var kul, vill se mer om pizza eller om elbilar. Tycker jag att gärna på like. Om du inte redan prenumererar så gör det, för att jag är snart tillbaka med en ny video. Det finns lite pizzarester kvar. Så att, ja. Jag föreslår att du går upp och käkar lite. Då gör vi det.